Loke! Er kann nicht gehen! Fünf Halten ist es da wieder! Loke, komm her, du kommst mal bakom dig, skynda dig! Du hinner före, du kommer trea! Jo, du kommer trea om du skyndar dig! Skynda dig, Loke! Bra Loke, du kom trea! Nej, vad gör du? Loke! Du kom ju trea! Det är dåligt att komma trea! Ja, men de är två år äldre än dig! Det är dåligt att komma trea! Ja, men de är ju äldre än dig! Aj, slut! Loke, de är två år äldre än dig! Det är jättebra att komma trea! Varför kast? Men det var ju bra att komma trea, Loke. Men det slog ju alla andra som är två stycken bara som är två år äldre än dig. Det var bara Kira och Edvin som kom före dig. Du slog alla andra 7- och 8-åringar. Det är dåligt att komma. Nej.